Can't Test We. Sören Getty och Syster Sol och en till som inte får plats i på den raden tyvärr. Nej. Men det är en till som ska ha cred. Är du den, messa in 72250. Gör jättegärna berätta vilken artist du är. Eller om ni har några frågor till Simon Johansson som är morgonens gäst som är doktorand i antropologi. Det har kommit in en del frågor, men jag tänkte att vi kanske kan börja med bara rent konkret, vad var det folk forskade på förut, gamla antropologer i början av 1900-talet? Ja, det man forskade på då var ju då de här primitiva samhällena, som man kallade det, och man ville förstå hur de samhällena fungerade. Varför? Dels så var man nyfiken, tror jag. Dels så fanns det ju det här problemet med att många av de här samhällena hade ingen stat. De var statslösa samhällen. Mm. Och det man undrade var då, liksom, men hur kan det här samhället, för man utgår ju från sitt eget, hur kan de här samhällena fungera och inte ha en stat? Hur kan man leva utan monark? Ja, men exakt. Och hur funkar det liksom? Mm. Hur funkar det rent praktiskt? Och det var ju då man kom fram till, det var ju bland annat det här med funktionalismen. Liksom. Alltså, jo, men det finns många institutioner som liksom gör att samhället blir stabilt, även fast de inte har en kung liksom, eller drott. Så utgångspunkten var ganska snäv, alltså lite fördomsfull då, när man åkte och tänkte det här. Jo, man var ju begränsad i sitt tänkande, och alltså det är ju där eurocentrism liksom, om man ska säga. Man utgår ju från sitt egna förståelse liksom. Men det var ju också en grej som man kunde förstå, alltså hur de satt ihop. Och det var väl också en sån grej som antropologin senare man kan vara liksom kritisk till. Hur passade det in i så här det koloniala projektet av att så här styra andra människor? Och den, alltså, när man ställer den frågan i den kontexten, så blir den ju lite suspekt, om man säger, men varför ska vi ta reda på just det här? Men det är inte säkert att så här, den kunskap man fick fram var jätteanvändbart för koloniala administratörer eller så, men... Nej, och det har också varit mycket fördomar som på något sätt spreds på grund av det. Till exempel det här med ekonomiskt tänk. Var det inte någonting åt det hållet? Jo, det fanns ju teorier om liksom den rationella ekonomiska varelsen som var då likställd med liksom en västerländsk europé. Som kan fatta ekonomiska rationella beslut, och vildarna förstår sig inte på vad ekonomi är. Liksom. Det är också något som legitimerar då att vi skulle styra över dem. Ja, att de inte skulle vara kapabla till det. Fast det konceptet av att tro på en papperslapp och att det kan i utbyte få tjänster. Ja, och att fatta vad vi anser är rationella ekonomiska beslut, alltså nyttomaximera och sådär. Och det var ju en del av antropologin har ju länge varit en civilisationskritik också, kritik av vårt egna sätt att tänka. Och studier visade ju liksom att, bland annat när jag nämnde innan, att alltså primitiva folk, de har ju väldigt invecklade ekonomiska system. Har du exempel på något sånt system? Alltså det mest kända är ju kulehandeln i Melanesien, där man bytte snäckskal i motsols och medsols. Väldigt intrikat byteshandel. Man åkte från en här till en annan, bytte lite snäckskal. Och så vandrade de där snäckskalen runt. Men åt ett håll var det? Åt olika håll. Det fanns en typ av snäckor som vandrade åt ena hållet, en annan typ som vandrade åt det andra. Aha, så var olika valutor då? Alltså. Inte riktigt valutor, för att det man tänkte sig då väl att... Valörer kanske? Varför gör de det här? Liksom? Mm. Vad finns det för nytta av de här snäckskalen? För uppenbarligen har man ju inte dem till något annat än att liksom byta runt. Men det förstår man, sammanhanget var väl att männen som deltog i den handeln, det var ett sätt att så här förstärka deras prestige och status. Alltså att ha kontroll liksom över, vara en viktig kula spelare i spelet, då fick du liksom de fina snäckorna, man ska säga. Ungefär som pengar. Lite som pengar. Uh-huh. Och det var också ett sätt att upprätta annan handel, för att när man bytte kula så bytte man ju andra grejer också. Ja, det var inte liksom betalningsmedel utan nej, man bytte. Nej, det var inte pengar. Du kunde inte liksom köpa en kul, utan du var tvungen att vara med i spelet och ha vissa nära relationer, så du fick bra grejer, och du var alltid tvungen att ge dem också. Så du får en tonfisk och den här snäckan. Boom. Ja. Jag får en snäcka och då får en potatis. Då får du skicka den snäckan till mig nästa gång. Så kan jag skicka vidare till dig. Liksom. Mm. Som hockeykort utan album. Ja, lite likt. Ja, okay. Men när försvann det begreppet? Vi har ju nämnt det tidigare, men jag tycker det är lite intressant att diskutera. Den vita mannens börda. Vad innebar det, och vad var det för någonting?
för de som inte vet. Nej, jag vet faktiskt inte heller, men jag har sett Roots, men det var länge sedan. Men kortfattat kan man väl säga att den utgick från en idé om att så här, vildarna kan inte styra sig själva. De är för dumma och korkade och orationella, så att det är europeernas roll att komma och styra över dem och på så sätt civilisera dem och göra dem till människor. Det är väl den vita mannens börda. Alltså det ligger på vår lott. Tyvärr, vi måste liksom åka ut och ta över det. Ja, ta över allt och förstör det. För ni kan inte ta hand om det själva. Vi styr upp här. Så det är en form av liksom ideologi som liksom en överbyggnad på hela koloniala projektet. Något som förklarar för människor varför det är rätt för oss att åka dit. Men funkar antropologin så i början också då, att det var lite mer som ett redskap för att kunna justify... vad är Sveriges svenska ordet? Rättfärdiga. Boom! Rättfärdiga liksom ett visst beteende, liksom att kunna gå och liksom förslava folk eller liksom ge ut vattkoppor i Sydamerika. Nej, det tycker jag inte. Alltså antropologin skedde ju i en kolonial kontext. Man kan ju säga att det hade varit svårt att bedriva antropologi på många ställen om det inte hade varit för kolonialmakten. För att kolonialmakten instiftade också, alltså tvingade ju folk till fred. Så att det var inte krig. Så att antropologen kunde vara säker att åka till en by och studera dem. Så att det möjliggjorde ju för antropologiska studier. Sen var väl lite av materialet också förmodligen användbart till viss del. Man ska väl inte överdriva hur mycket inflytande antropologin hade på kolonialism, utan man får väl mer se det som en, liksom, någonting som växte fram samtidigt och i relation till. Och mycket av antropologin, den tidiga antropologin är ganska grov, den har ju ganska så mycket civilisationskritik. Det finns en annan känd amerikansk antropolog som heter Margaret Mead, som åkte till Samoa och studerade sexualitet och teenagers. Alltså, i USA då hade det blivit ett stort problem. Det här var efter kriget, alltså tonåringar har det så jobbigt och ångest. När tonårskulturen växte fram. Exakt, och det fanns många olika vetenskaper som skulle förklara liksom, varför är tonåringen så problematisk. Och man utgick från någon form av universell förklaring. Alltså, jo, men det är biologiskt. Liksom. Alltså, folk blir tonåringar och så är det jobbigt. Liksom. Bra förklaring. Hallå, hur mycket det suger? Det bara suger om det ska suga. Det kommer suga. Ja, men genom att åka till Samoa så studerade hon då hur tonår, alltså samma åldersgrupp in i en helt annan kultur, för att visa på att så, nej, men det vi har problem med i USA är liksom, vi har konstruerat det problemet själva. Det är ingenting som har med liksom människans inneboende, det är inget oundvikligt. Tror du att antropologerna stod på kö där för att åka och ta den här studien, den kan jag ta, det är lugnt, jag kan bo med massa, med, ja där. Jag kan hänga i paradis en stund, jag drar till Maldiven och studerar hur de har det. Alltså hon var jätteung när hon gjorde den. Hon är en cool kvinna faktiskt. Vad hände med hennes studie då? Hur togs det emot? Hon har haft jättestort inflytande i USA liksom på den offentliga debatten kring många olika ämnen. Hon har också drivit alltså, idéer om så här, fri sexualitet som också blev otroligt stora på 60-talet. Liksom. Och jämlikhet mellan könen. Men sen har hon ju också fått kritik senare av andra antropologer som har åkt samma plats och sagt att så här, nej, men hennes slutsatser var fel. Liksom. Ja, för jag tänker det är lätt om man är själv där att överdriva kanske det man ser eller driver sin egen tes i det man ser. Liksom. Ja, det är jättelätt hänt. Och förr i tiden så hade man kanske inte samma träning i det sättet att tänka heller. Nu är ju reflexivitet är så här, liksom, ständigt återkommande ord. Det är, alltså man får sätta sin egen liksom, textproduktion i relation till det man gör på något sätt. Och man måste hela tiden liksom, tänka reflexivt hur man själv konstruerar det man gör. För att, jag menar, om jag skriver en bok om stadsodling så konstruerar jag ju liksom stadsodling som fenomen i min bok. Och jag väljer ut olika delar som jag tycker passar min tes. Man har lite mer ett objektivt tänk kanske när man... Ja, jag vet inte ens om man skulle kalla det objektivt. Men alltså, på något sätt vara medveten om sina egna förutsättningar och sin egen bias. Och försöka, man kan kanske inte komma bort från den grejen. Nej. Men om man kan medvetandegöra så stor del av den som möjligt så kan man kanske komma till en mer balanserad beskrivning av någonting. Men har det ofta varit så att man har haft ett samhällsproblem som man kanske tar med sig till en civilisation som man, alltså inte tar med sig utan bara så det här, hur löser de det här? Ungefär som när hon åkte till Samoa och hade den här ungdomssexualiteten i bakhuvudet. Alltså det är inte ovanligt, men jag skulle inte säga att det är jättevanligt heller. Och antropologer som folk, eller som släkt eller tribe, liksom, är också liksom notoriskt som gör olika saker. Och det är inte så mycket att vi har en teoretisk dogm
som alla följer. Så att det är väldigt, väldigt varierat ämne. Mm-hmm. Så det finns väldigt många olika typer av antropolog och antropologi. Det, men, ja. Det finns inga antropologer som kommer, alltså tvärtom, som åker hit och kollar. Jo. Så, och bara, hur är de här i Norden? Och sen så lever de med oss ett tag. Jo, det finns det. Det finns antropologer. Alltså, jag har lärt känna en cool annan doktorand på Uppsala som heter Elisa. Hon kommer från Kalifornien och hon är uppe i Kiruna. Uh-huh. Och tittar på, men hur kan man egentligen flytta en hel stad? Liksom? Och vad innebär det för folks liksom, känsla av plats och boende? När man liksom bara tar en stad och bara, nej men den ska flytta bort dit nu. Uh-huh. Och hon är ju inte härifrån, men hon är intresserad av det. Liksom. Men när ni har såna här stora antropologträffar, brukar ni alla gå runt och bara studera varandra i smyg? Nej. Eller? Jag har inte märkt det i alla fall. Alltså, jag började ganska nyligen. Men, är det någon som studerar antropologträffar? Finns det antropologer som går på antropologträffar och studerar antropologer i sin naturliga miljö? Alltså det finns ju antropologer som har studerat akademin liksom. Och det finns ju många alltså sociologer och antropologer som studerar vetenskap. Alltså vad är naturvetenskap? Alltså vad gör man i labbet liksom? Hur skapas den här liksom, objektiva verkligheten? Vad är det för magiska processer som pågår? Men det finns liksom ingen antropolog som har gått på antropologmöten och studerat antropologer i sina antropologmöten för att se hur antropologin påverkas utav antropologerna. Simon svarade nej. Jag skulle... Alltså jag skulle inte bli förvånad om det fanns. Nej. Alltså om jag ska vara ärlig. Jag känner inte till det. Men å andra sidan så jag skulle inte vara förvånad om det. Det är väl dumt om du känner till det också. Han bara, jag är här för att studera oss. Eller er. Eller oss. Mm. Ja, du menar han kör lite covert. Jag är inte här för att studera oss. Jag är bara här för att hänga så som vi gör på våra möten. Don't mind me. Och bara, ja. Men alltså då är det lite nya antropologin. Det är inte att studera alltså, det är mer samhällsskikt också då, eller? Ja, alltså den nya antropologin, eller nya och nya, men alltså dagens antropologi är ju mycket mer utspridd över världen och studerar liksom platser. Det är inte längre en liten by någonstans, någon annanstans liksom. Utan det kan vara här hemma, det kan vara sociala fenomen som pågår i vår samtid. Det kan vara liksom allt möjligt. Och antropologin, när den började, var det ju bara ett fåtal antropologer. Liksom. Mm. Det var inte, det var ett gäng gubbar. Liksom. Vi kan väl göra så att vi ställer lite frågor efter den här låten. Och har ni några frågor så kan ni skicka dem till 72250. Skriv P3 mellanslag och själva frågan. Annars p3morgonpasset@sr.se. Bra, Dave. Passa på. Ja, bra, pass på. Jörg. Passa på mig. Wizard med Martin Garrix, en fransk duo här i morgonpasset till P3 när vi pratar om antropologi med Simon Johansson. Han tycker att jag borde ha det ordet i munnen nu efter en timme. Men nej, det har jag inte. Skam den som ger sig, Dave. Ja, tack. Ja, skam den som ger sig faktiskt. Det har ju kommit in lite lyssnarfrågor, bland annat den här. Halvseriös, halv oseriös. All right. Kolla Simons, alltså han niar dig i namnform. Sweet. Kolla Simons på Bones och vad gillar han skildringen av superantropologen där? Jag har inte sett på Bones. Så jag vet inte vad jag ska säga om den frågan. Du har ändå hört talas om det. Jag har hört talas om den. Och jag antar att han är en sån här forensic anthropologist som kollar på döda kroppar. Och det är något som finns i USA. Det är ju inte någon antropologi som vi gör här riktigt. Nej, okay. Men det var ju som jag förklarade innan. Alltså den amerikanska är mycket bredare. De har liksom vi mer har typer inga av antropologi. Alltså sådana som använder det. Du har aldrig kallats in... Nej, jag har aldrig kallats in vid en död kropp. Och jag vet inte riktigt vad jag skulle komma fram till då heller. Men det har ingenting med urban farming att göra i alla fall. Det kan jag säga. Det är inte odlig alls. Det är ingenting som odlats alls här. Ida hört av sig och skriver: hejsan, kan ni be er en gäst berätta om Horace Minor och hans studie Body Rituals Among Nycrema? En studie som kom på 50-talet. Med vänliga hälsningar, Ida. Ja, det kan jag inte berätta om, för jag har inte läst den studien. Det är om det. Men hon kanske vill mejla in mer info om det, jag vet inte. Ja. Det här kanske är en fråga som jag inte förstår bara. Eller som, jag vet inte. Hej kompisar, kan gästen berätta lite om före detta kung Gustav den tredjes utländska plastbror Baldin? Väldigt intressant, tack för ett bra program, trogen lyssnare. Är det någonting du vet? Vad är det? Plastbror som heter Baldwin? Nej, Baldin. Baldin? Eller Baldin. Ja, jag trodde det var någonting med honom. Om... Jag har haft ett helt program om Gustav den tredje. Shit, där får jag googla senare. Så. Ja. Jag tar en fråga som jag tror att du faktiskt kan. Ja, tack. Hej! Släpper att du håller på med en fråga till
Hej, släpper att jag håller på med en fråga till Simon Johansson. Sitter precis och skriver en ansökan till kommunens folkhälsoråd. Okej, good to know. Nice. Vilka socioekonomiska vinster har man sett i Detroit med sina urbana odlingar? Det är tre frågor. Du kan få välja den du vill svara på om det inte går att svara på alla tre i en mening. Okej. Del 1. Ja. Vilka socioekonomiska vinster har man sett i Detroit med sina urbana odlingar? Del 2. Vilka grupper har det främjat mest? Och del 3. Ser du paralleller till Sverige? Hälsar Elisabeth. Ja, jag ska försöka svara. Först så har inte jag varit i Detroit än. Mm. Så att jag har ju bara studerat där på håll. Och de socioekonomiska vinsterna som har gjorts, det har inte dokumenterats jätteväl än. Mm. Därför att det är ganska nytt. Däremot så kan man ju se många fördelar. Dels så är ju Detroit en sån här food desert. Mm. Så här, där det bara finns liksom, ja, McDonald's och liknande. Mm. Så att dels så får ju folk tillgång till bättre mat. Sen får de ju också tillgång till en viss typ av försörjning genom odling, och det är hög arbetslöshet. Sen har man ju också sett och spekulerat i fördelar i odling att det för människor samman på ett sätt. Alltså det integrerar människor med varandra att jobba hårt genom att plantera, skörda och så vidare. För något så konkret som sin egen mat. Exakt, mm. Och något så, som också är konkret är att den förändrar staden. Du får ju tänka att det delar Detroit är lite som ett så här apokalyptiskt land. Alltså det är en ruin. Vilket är coolt, men också så här typ... alltså, man liksom man revitaliserar det urbana jorden. Men jag tror att de säkra socioekonomiska vinsterna, det får man vänta några år med. Mm. Och för fenomenet är fortfarande så pass nytt att det är svårt att är säga. Det? Finns det inga andra paralleller man kan dra till att det är någon stad som har kollapsat och sen så bygger människorna? Är det inte människorna som bygger upp det igen då, liksom? De som har blivit drabbade av de här ekonomiska människorna som har kommit och bara förstört? Jo, alltså, och det var väl den tredje frågan där med paralleller man kan dra med stadsodling. Och alltså, jag tycker att det finns... Om man kan dra paralleller till Sverige. Till Sverige. Alltså stadsodling finns ju i Sverige också och växer i Sverige med. Och folk tror jag vill... Alltså folk odlar av olika skäl. Liksom. Mm. Det finns otroligt många. Vissa liksom gör det för att få mat, andra av så här, psykologiska orsaker att man tycker det är skönt. Andra gillar personer som är i trädgården som man kan hänga med. Däremot så finns det ju platser som är övergivna i Stockholm också. Mm. Och där finns det? Ja, alltså typ gamla spårområden, liksom industrilotter. Så det är annat. Inte bara liksom ekonomiskt förfall som gör att den här trenden då går? För att Södermalm är ju inte du, då en du stor... Du kan ha det gott ekonomiskt ställt, men ändå vilja odla lite mat. Eller lära dig om odling. Hipster. Vad det är. Ja, det är lite hipster. Men alltså, grejen att stadsodling, och det är så genert att det finns i så många olika subgrupper. Det finns liksom, man skulle kunna säga att det finns hipsterodlare. Det finns det de som odlar av liksom socioekonomiska skäl. Det finns folk som odlar bara av rent psykologiska skäl, att det är nice att odla liksom och äta maten. När blir man en stadsodlare? Är det när man har satt en potatis i en kruka och ställt den i fönstret? Eller behövs det något större? Behöver man upp på en takterrass och bara ha värsta odlingen? Nej, jag tror inte det. Jag tror att om du odlar mat som du äter i stan så kan du kalla det för en stadsodlare. Räknas det om man har en kolonilott, typ var Martina Thun? Hon är ju, räknas hon som stadsodlare? Ja, jag tycker också att det. Men, och det är intressant för att kolonilotter kom ju liksom på 1900-talets början också. Och den rörelsen är ju liksom inbyggd. Där finns det ju upparbetat. Medan många stadsodlingar idag har ju liksom ett annat... Det är ju inte alltid att man har en lott. Alltså med ett staket runt och sin lilla yta. Mm. Utan det är mer ofta att man delar också. Man arbetar tillsammans och det är ingen som har en specifik liksom, odling. Och sen delar man på skörden och sådär. Mm. Vår producent slash researcher Louise, hon har ju stadsodlar. Så hon här under en låt. Mm. Mm, men det röker hon sen. Det är ingenting hon äter. Nej, hon är nej, men... vi kanske ska ta upp det. Det är strax dags för nyheter. Men det är några som har poängterat att vi har använt ord som vildar och primitiva folk när vi har pratat under den här timmen om antropologins inbörjan, de första åren så att säga. Men hur är synen på det idag? Liksom? Ja. Använder man den typen av uttryck? Ja, alltså, jag har använt de uttrycken idag för att vi har ju pratat en del om historia och vad folk har skrivit och tänkt om då. Och då använder man ju de uttrycken rent konsekvent. Idag så är det ju inte att folk går och studerar primitiva, alltså på det sättet att man kallar det för primitiva. Och att primitiva har samma innebörd idag som det hade då också. Och att... Ja, de här begreppen som jag fattade också när jag började läsa antropologi, alltså de känns väldigt rasistiska när man tänker på det. Men det får man väl också förstå att tiden förut var
helt annorlunda än den. Alltså, folk var ju också en annan typ av rasism då, liksom, som vi kan se. Men det, där kan man väl också säga att om man tänker att de dömde ju liksom ut andra utan liksom att sätta sig in i deras sammanhang. Och det är lätt att upprepa det misstaget för oss också om vi liksom jämför vår tid med en annan tid. Ja, och bara, jo men de var så rasister bara för att slå oss själva på bröstet. Ja. Det är viktigt att förstå liksom de mekanismer och orsaker som gör att folk liksom använder sådana ord. Man får bedriva lite självantropologi där och inse att man inte ska döma likadant. Simon, det var skrymt att du ville komma hit och prata om antropologi. Jag känner mig mycket mer lärd om det än vad jag gjorde innan, vilket var noll då. Tydligare blev vi. Ja, men nu är det ju dags för att vi ska veta vad som händer runt om i världen och hoppas på att vi har Isabelle med oss där som kan berätta nyheterna. Ja, det har ni. Jag ska berätta. Det ska handla om mänskliga rättigheter i OS-staden Sochi, men vi börjar med ett hotfullt paket. Nu begärs mannen som misstänks ha lämnat ett paket på tidningen GT:s redaktion i Göteborg häktad. Paketet uppfattades som ett hot, innehöll bland annat en kniv. Rubriken är brott mot medborgerlig frihet, skriver polisen på sin sajt. I torsdags när han lämnade in paketet spärrades Kungstorget där GT ligger av. Nu om nattens Grammis. Our Royals med Lord blev årets låt på Grammygalan och årets album togs hem av... Ja, Daft Punks Get Lucky blev alltså årets album och en svensk fick också gå hem med en Grammy. Jonas Åkerlund vann nämligen i kategorin bästa musikfilm för Live Kisses med Paul McCartney. Årets rapplåt blev Thrift Shop. Och Same Love, en annan låt med Macklemore och Ryan Lewis, blev ju under året en låt för allas rätt att gifta sig. Och i natt stod Macklemore på scen tillsammans med Queen Latifah och Madonna, medan 34 par, både hetero och homosexuella, gifte sig live. If I was gay, I would think hip-hop hates me. Have you read the YouTube comments lately? Man, det berättade Kajsa Norell. Nordea är en av Svenska Olympiska Kommitténs huvudsponsorer. Och nu har de dragit ihop ett möte om mänskliga rättigheter med anledning av OS i Sochi som börjar om knappt 2 veckor. Nordea hoppas på ett gemensamt uttalande och en debatt som i förlängningen skulle kunna påverka var OS arrangeras framöver. Och borgmästaren i Sochi säger i en BBC-intervju att homosexualitet inte accepteras i hans region, men att homosexuella besökare är välkomna till spelen om de respekterar rysk lag. Borgmästaren säger också att det inte finns homosexuella i hans stad. Ryssland har fått hård kritik bland annat för den här lagen som antogs förra året som förbjuder homosexuell propaganda mot minderåriga. Det är fler och fler unga som vill säsongsjobba i fjällen. En av alla som fått jobb i vinter är Louise Jonsson från Stockholm som säsongar i Hemavan i Västerbotten. Jag kan säga att det här är 10 gånger bättre än lilla Stockholm. Ja, men alla är så mycket trevligare här. Det är någonting genuint just med naturen, komma ner på jorden lite grann och få vara lite större än sig själv liksom. Det luktar grillat från Louise Jonssons utomhusgrill vid en av liftarna i skidbacken. Det är 20 minusgrader, kristallklart och vindstilla och solen värmer på fikets terrass. Men det är fler och fler som vill ha den här typen av säsongsjobb, så konkurrensen hårdnar enligt flera stora fjällanläggningar som Petri Nyheter har pratat med. Till exempel så var det 15% fler den här säsongen än förra som sökte jobb på företaget Skistar som driver flera skidanläggningar bland annat i Åre och i Sälen. Intresset kan bero på att 90-talisterna är betydligt fler än tidigare generationer och också på att det är trendigt med friluftsliv, tror Hans Norén som är chef på Abisko turiststation. Sen finns det en sak till och det är ju att själva yrket att jobba i turistbranschen är mer anammat som ett yrke nu mer än vad det var för. Statusen har höjts en del. Och reporter var David Karr. Bleker du dina tänder, då ska du vara lite försiktig för det finns preparat som i värsta fall kan skada emaljen för evigt enligt experter som Dagens Nyheter har pratat med. Trots att reglerna för tandblekningsmedel skärps så säljs ändå förstärka medel, det här på grund av ett kryphål i EU-reglerna. Vintern fortsätter. I Götaland och västra Svealand blir det moln och snö. I östra Svealand däremot kan det bli uppehåll. I Härjedals, Jämtlands och södra Lapplandsfjällen blir det både blåsigt och kallt. Annars blir snöigt och molnigt i Norrland. Det får avsluta nyhetsuppdateringen. Jag är tillbaka om en timme. Tills dess, njuta av dagens sista timme med morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar nyheter.